start 120. Kort vänster pen över krön, 160. Höger 4, halvlång. Till kort höger 5 över krön, 120. Kort höger 5, 100. Kort vänster 6, 80. Höger 4, håll in. Till krön i vänster 6, 50. Krön i höger 5, 70. Break. Vänster 2, 30, höger 5, till krön, 70, vänster 4, håll in, till höger 6, 80, kort höger 6, 200, höger 6, break 60, höger 3 minus, 100. Höger 3 lång. Nyper. 50. Litet krön i höger 3. I vänster 6, 160. Över krön. Kort höger 5, 200. Höger 5, 40. Höger 5 minus, smalare. Nyper minus, minus, över krön. Vänster 2, nyper minus, minus smal. Vänster 3, till vänster 2, smal. Höger 3, smal. Till vänster 3, 60. Höger 2. Långt krön till vänster 4. Höger 3. Nyper. 60. Höger 5. 100. Vänster 4 med krön. 60.
Ja, tack.